Into Dance. Det är ett internationellt samarbetsprojekt där Belgien, Storbritannien och Sverige ingår. Och det är vi här då i Västra Götalandsregionen och Konst och kulturutveckling som ingår som part i det här EU-samarbetet. Under hela 2010 så kommer det att arrangeras 3 kreativa möten kan man säga. Där dansare och amatörer med och utan funktionshinder träffas. Och med anledning av att de är här så vi passade på att bjuda in några väldigt spännande gäster från England. Där de har jobbat med en metod kan man säga väldigt länge som man kallar för community art eller community dance. Som är ett sätt att använda sig av konsten och konstnärerna för att aktivera och vara en del i samhället. Och låta samhället påverka konsten och konsten påverka samhället. Man har hört mycket om England och träffat ganska många engelsmän som arbetar med det. Men jag har ingen enorm inblick i det. Så det är mest att bli upplyst om hur det ser ut. Jag tycker det är ett oerhört intressant arbete man gör som konstnär i Storbritannien överhuvudtaget. Med det här att man också ska arbeta i samhället med olika aktiviteter. Och det är väldigt intressant och jag är nyfiken. I'd like to hear some interesting information about dance with people with special needs. So I'm from Belgium and our dancers are exercising next door. I'm also looking forward to the performance at the lake this evening. So I'm very happy to be here. Alltså det här handlar om dans den här dagen och hur man kan arbeta med dans med ett antal olika perspektiv eller ingångar. Nu börjar de här igen så ska vi inte störa. Welcome to this seminar that's presented by Into Dance. We're very happy to be here in Värneparken in Vänersborg. And we will be filled with inspiration, reflections and knowledge. Yeah. And hopefully leave this place fully armed and with great inspiration to do fantastic work together. My work, I think, is as an artist and as a maker. And what I want to try to share with you is why I want to work with people like this in my work. I know what it does. I know it has huge benefits for them, but I want to try and focus for you on why, as an artist, I do that. I'm a choreographer from London and I've been working about 30 years making a lot of different kinds of work, but a lot with participation of many people. And today I tried to share with the audience how I made one specific piece for 50 people of all ages with a choir in a very large space, talking about the themes and aspirations, how I made it and why and what my mission is as a choreographer. What connects us all, whether we're disabled or able-bodied, whether we have learning difficulties or not, whether we speak the same language, what is underneath fundamentally common to us all, and what is it to be alive, and how can dance get at that commonality and connect people. Den här Rosemary som pratade i början, det var underbart att höra henne berätta om hur hon blandade olika åldrar, människor. Det var ju 60 personer som hon hade och de var från 9 till 84 år och de framförde dansföreställning med en kör. Helt otroligt. Och så inspirerande. Jag hoppas bara att vi kan genomföra något liknande i Sverige för det hade varit toppen. Har du dansat själv tidigare? Jag är ingen dansare, jag är bildkonstnär. Men jag har intresserat mig för det här med, alltså man sammanför olika konstarter, både dans, bild, musik och så vidare. Och jag arbetar
har intresserat mig särskilt för detta med funktionshinder och de olika konstarterna, hur man ska kunna integrera. Basically conducted a big survey, a big mapping survey of what is going on in community dance. As I said to you, the dance artists I feel are really at the heart of Norfolk dance, and this is something that's been set up, a participation program and also a professional development program. So we're there to provide professional development for dance artists at various points within their careers. We're trying to meet the needs of local dance artists so that we can also build a pool of practitioners that can deliver the work that we need, so we can meet the demand that's there. So today we came from Norfolk Dance to talk about the context from how we arrived at what we're doing, talking about the infrastructure that Britain have put in place of dance in the UK, specifically towards the community, a little bit about funding, but mainly about the network that's kind of appeared, really. And then continuing talking about Norfolk dance specifically, so the program that we deliver, the type of work that we do, and our ethos and how we do it. Sarah's covered most of what we talked about, but maybe I can mention a few of the questions that we had that were brought up surrounding product over process. So I think hopefully there'll be more discussion about that later on. Men vi har inte en bra struktur som det kan hamna i och där vi kan lära av varann och att det blir en kontinuitet och tas vidare och krokar i nästa projekt och blir någonting mer hållfast, långsiktigt som byggs vidare på. Vad kan du göra med detta? Oj, jag är en del av strukturen och det här är ju ett sätt att starta diskussioner och koppla ihop människor till liknande projekt som Spin. I Storbritannien har man krav. Du får inte pengar om du inte jobbar med delaktighet. Men här kan man säga och ha planer då. Och så blir det inte gjort. Det är väldigt svaga verktyg. Att det är inte genom, det är inte motprestation som sagt. Du kan fortsätta med din verksamhet om du bara säger att du också tänker på ett genusperspektiv, delaktighet. Ja, jag får höra mer spännande saker. Man vill åka till England imorgon. Och community art för mig är viktigt därför att det är ett viktigt sätt att möta en publik, en individ, en medborgare och ge nya upplevelser av konst och för min del framförallt av dans. Som inte handlar om att gå in i en salong i första hand utan som handlar om att få en upplevelse och en erfarenhet. Just have created that space gives me hope that we can change the social construction of things because we have just for a second started to think differently about ourselves, our own bodies, somebody else's body and somebody else. I mitt arbete på Skånes dansteater så drar jag från erfarenheter som jag har byggt upp i England där jag bodde en lång tid och arbetade som community dance artist. Jag bodde i London i 14 år och under den här tiden så jobbade jag med olika dansprojekt tillsammans med människor med olika funktionshinder, med pensionärer, med synskadade, unga hemlösa och etc. Så att jag drar liksom från den erfarenheten i mitt arbete på Skånes. People with disabilities will be dancers. You know, we're offering up this community program for people to take part in, but we wanted to be very much on our own terms, that we haven't really thought far ahead that, you know, why is it that the door is so small? I mean, that's also a stereotype. We are not thinking about people in wheelchairs being dancers yet, I would say, in Sweden, because I think, you know, with Spin today, and that's why I really think this is a historical moment, we are working towards that kind of way. De 3 föreläsningarna var väldigt bra och inspirerande och tydliga på att de kan visa på vad man också kan göra. Under dagen så har vi haft en hel del frågor. De frågorna har vi samlat på en vägg. Det är frågor som deltagarna själva har ställt och är särskilt intresserade av. Och de frågorna sitter vi nu här i olika grupper och diskuterar. Så i varje grupp så har man valt ut frågor från vår frågevägg. Så kommer vi att redovisa diskussionerna för varandra. Difficulties
I mean, that can teach every one of us something. There's a lot that the community or some people in the community do for people with special needs. Group 2, you're going to reach your right arm to the right side. What's your dream for future? Yeah, I think it's been a great opportunity for Norfolk Dance to have an international outreach now and build partnerships outside of the UK. So hopefully that will continue. Vad är det viktigaste som du ska plocka härifrån? Det är svårt för det var så mycket, men det jag står för det du tror och fortsätta att kalla mina dansare professionella även om de har Down-syndrom och Asperger och inte har gått dansskolan. Men det handlar också om att vi vågar ta klivet ut ur våra hus, ut i vårt närsamhälle och möta människor och bjuda in dem. Genom exemplet och mötet är det är bara så som vi kan arbeta vidare och se varandra, tror jag. Annars blir det bara pappersprodukter. But that's, as an artist, that's what I'm always trying to find. Where's the connection? How can I connect deeply with the audience, not in words? Vi har 25, tror jag, dansare från Belgien, Sverige och England som har jobbat tillsammans under 3 intensiva dagar. Och snart klockan 5:30 så kommer vi att se dem uppträda ute i Skräckland i Vänersborg. When you so really hot, so it's a different quality, so a bigger contrast there. Jo, det är roligt att få kunna uttrycka sig även om man sitter i rullstol, som jag känner jag att man känner sig lite begränsad av att man inte kan röra benen längre, för jag har dansat förut då. Det började med att vi hade bilder som vi skulle ta en bild då, så skulle vi göra någonting själva med den bilden. Ett uttryck då, och sen satt vi i grupp då. For me, the most beautiful was that, because if you could see from far, it's like a flower, and you could see from near, it's very different. It's like the opposite. Det känns jätteroligt, verkligen. Det känns som ett fantastiskt avslut på en helt underbar vecka. Jag är jätterörd och men att man kan ha så mycket tillit till nya människor och skapa något sånt här på 3 dagar är helt otroligt, tycker jag. Och jag är jätteglad att så många är här också.